Vill ni få bättre översikt över företagets totala elkostnad? Samfakturering är tjänsten där vi samlar in era nätkostnader från er nätägare och lägger till dessa på er elhandelsfaktura. Med elhandel och nätavgifter på en faktura istället för två minskar ni ert administrativa arbete, sparar på miljön och får en bättre överblick över era kostnader.